Tack så mycket, fru talman. Den seriösa åkerinäringen har under flera år utsatts för en osund konkurrens. Seriösa företagare inom transportsektorn får allt svårare att bedriva sin verksamhet. Och flera företag har också gått i konkurs till följd av den rådande situationen. Orsaken till konkurserna beror inte på ett dåligt företagande, utan orsaken beror helt enkelt på den konkurrenssituation som råder. Under senare år har det formligen exploderat med olika aktörer på marknaden som utför transporter på de svenska vägarna. I huvudsak kretsar problemen kring de utlandsregistrerade fordonen. Men låt oss inte förledas och tro att det är enkomt de utländska som är problemet. Det kan lika gärna vara en svensk aktör som döljer sig bakom ett utländskt registreringsnummer. De kriminella nätverken, vilket det är fråga om här, de flyger ostört under myndigheternas radar och kan lugnt bedriva sin brottsliga verksamhet. De kriminella har på ett effektivt sätt nästlat sig in i transportnäringen och de logistikflöden som är. Ty transporter är en viktig del även för de kriminella. Och de kriminella har byggt upp ett snabbt och effektivt system för sina interna transporter. För någon vecka sedan varnade polisen för de utländska kriminella nätverken som är på väg in i landet. Den mörka årstiden lockar ju allehanda tjuvar in i vårt land. Det polisen också upptäckt är att, och det är en ny företeelse, det är att de utländska kriminella nätverken samarbetar med de svenska. Det har man inte sett tidigare. Men fusket inom transportnäringen är inte bara den olagliga trafiken. Det är också fråga om manipulerade färdskrivare. Det är ett allvarligt brott mot regelverket och det ökar dramatiskt. Och det här fusket sätter konkurrensen ur spel. Och inte minst, det får allvarliga konsekvenser för trafiksäkerheten. Förare, främst ifrån Europas låglöneländer, utnyttjas och det grövsta i det här. Och det vi kan beskriva det med närmast, det är alltså en modern variant utav slavhandel. Det är det vi ser ute på vägarna. Och de här förarna, de är i stark beroendeställning och kan inte ta sig ur den här situationen. Fru talman, vad det jag just nu har berättat, vad har det då med den svenska åkerinäringen att göra? Jo, svaret är ganska enkelt. Den seriösa åkerinäringen konkurreras ut och de kriminella skapar sig marknadsandelar. Och de tar över och får kontroll över viktiga delar av vårt transportnät. Och då har de kriminella också tillgång till ett väl fungerande logistikflöde. Och i de här flödena så kan man då utföra sina interna transporter. Och där man kan transportera ut fordon ur landet, alltså stulna bilar, jordbruksmaskiner och annat viktigt. Vad är då lösningen? Ja, givetvis så måste man se över lagstiftningen så att den blir kraftig nog. Men det räcker inte. Vi måste också ha kontroll ute på landets vägar. Vi måste få till ett betydligt större antal kontroller ute på vägen. Och det ska vara förenat med kraftiga sanktioner om man bryter emot regelverket. Om man kör otillåten godstransport eller om man bryter mot cabotagereglerna. Det ska också vara förenat med dyra sanktioner om man manipulerar färdskrivaren. Tillsammans så kan vi i den här kammaren skapa förutsättningar för det seriösa företagandet. Vi kan också då bidra till att de företagare och de som är anställda i svensk åkerinäring får en sund konkurrens. Tack. Tack. Och på anförandet har replik begärts av Dennis Begic. Socialdemokraterna, varsågod. Tack fru talman och tack för ett väldigt intressant inlägg om vår åkerinäring och den konkurrens de är utsatta för. Jag håller med, den är väldigt hård utsatt i Sverige. Och en av de saker som man har gjort är bland annat att man har längre tider än klampa bilarna och man har infört de här med vinterdäcken. Man tittar och ger polis och tull lite större möjligheterna kring det här. Men den här frågan dök upp i EU bland annat när vi skulle diskutera vilka områden ska dras in i den här diskussionen, så röstar ju Sverigedemokraternas representant
Nej, där man plockade bort transportnäringen ur den gemensamma arbetsmarknadsområdet, så att säga. Och då tänker jag så här, tycker du att Sverigedemokraterna borde röstat ja när Sverige ville införa de här gemensamma lagarna för hela arbetsmarknaden? Tack, Thomas Morell. Varsågod. Ja, fru talman. Det förslaget som låg där var inte tillräckligt bra för att komma åt problemet som är. Och problemet som vi ser i Sverige är vi inte ensamma om. Utan man har samma bekymmer ute i övriga Europa. Och vi kan konstatera att även ute i Europa så är kontrollerna för få i förhållande till de godsmängder som transporteras. Och med de pengar som finns i att bedriva en olaglig verksamhet. Och då måste man ha en kraftigare lagstiftning. Och man måste ha en fungerande kontroll som också på ett tydligt sätt kan markera när det blir fel. Klampningen var jättebra. Men då ställer man sig frågan, efter 36 timmar om brottet kvarstår, ska polisen låsa upp så han får fortsätta sin färd? Klampningen ska ju pågå tills dess brottet har upphört. Tack. Dennis Bejic. Tack för ordförande och tack för svaren. Jag tycker att någonstans måste man börja. Och jag tycker att den här branschen just nu är hård pressat. Och jag tycker att jag träffar dagligen både åkare och åkerier. Och jag träffar dagligen människor som jobbar som chaufförer som tycker att det behöver göras någonting. Det tycker jag är orättvist att säga, nej men det var för dålig lag. Vi hade kunnat börja med den lagen och vi kunde ha... kunde haft en annan system och jobba vidare med det. Men Sverigedemokraterna valde att rösta nej till den lagen. Och det tycker jag är tråkigt. Tack. Slutreplik. Thomas Morell. Tack, fru talman. Ska lagstiftningen få och nå det mål man är ute efter så måste den vara kraftfull från början. Och den ska vara kopplad till att man också har kraftfulla åtgärder när någon begår ett brott. Och svensk åkerinäring tillsammans med övriga seriösa åkerier ute i Europa är hårt ansatta utav människor som tjänar pengar på att kringgå lagstiftningen. Det måste vi sätta stopp för. Och det har vi möjlighet att göra här i Sverige. Men vi måste göra ihop med övriga Europa. Tack, och därmed var det replikskiftet avslutat. Ordet framförande går.